Hej alla kära följare och tittare. Och välkommen tillbaka till en ny vlogg om min kanal. Idag, ja ni har säkert läst i texten. Men vi ska ju till Ullared. Vi ska till Liseberg. Men vi har haft lite strul nu på morgonen. Men vi har äntligen kommit iväg. Men nu har vi kört en timme. Och stå stilla! Det ser ut så här. Kolla. Det är stopp. Dock så rör det sig ibland. Jag ska försöka filma där nere. Ni ser här borta. Nu kör man så vilar. Det är till vägarbete. Men sen så är det blåljus också. Så vi vet inte riktigt vad som har hänt. För att bilarna är ju i båda filarna. Och vi har försökt att lämna så här utrymme i mitten. För om det skulle komma utryckningsfordon. För vi vet ju inte om de redan är där eller inte. Så vi... Ja, vi vet ju att något är där, för det är ju blåljus. Ja. Där är ju något. Men vi står här så länge i alla fall. Så att det kommer att ta ännu längre tid för oss att komma upp till Liseberg. Dock har det ju rört sig lite så här. Lite i vänstra filen, lite i högra och lite så fram och tillbaka. Men nu så är det faktiskt helt stilla. Nej, nu ser jag att det rör sig lite där framme igen. Mm. Eller? Jo, det gör det. Alltså, det är så smått. Ja. Men jag tänkte i alla fall att vi ska vlogga idag. Vlogga. Ja, jag vet inte fan för jag sa vlogga istället. Vi ska vlogga. Så jag uppdaterar er när vi har kommit förbi den här jävelskapen. Så vi ses snart. Många, vi har två egentligen, men vi är redan helt slut. Jannika ser här. Och nu så ska vi, vad heter den här, Loke? Nu så ska vi köra till Loke. Det här, va? Så, men jag vet inte om vi kan köpa dricka efter vi har varit på denna här. Och jag har fått sätta upp håret i en fläta. För att mitt hår är överallt och jag får så mycket knutor. Men nu är det en timmes kö här, så vi får vänta. Så snart. Hallå, jag försöker faktiskt vlogga här. Jag kan inte springa in i min kamera. Nu är klockan 7 och vi börjar känna oss ganska färdiga. Vi har en kämpe här som är lite illamående. Men vi har en liten plan. Vi har ätit lite glass och fått till oss lite dricka.
Ja. Börjat lite glass och fått i oss lite dricka. Så nu tänkte att vi ska gå in till spelhuset som är där borta. Och sen ska vi faktiskt röra oss på väg tillbaka. Men på väg tillbaka så ska vi se om vi kan vinna sån stort kexchoklad. Ja, och håret har blivit kaos. Jag fick sätta upp det så här istället. För jag fick så jävla mycket knutor när vi åkte alla de här karusellerna. Men det har varit skitkul. Jag mår skitbra. Så för mig är det inga problem. Men ja, sen har vi ju 2,5 timmar hem sen ungefär. Men då blir det liksom sätta på farthållaren och bara åka hemåt. Men det har varit kul, jag har varit här i 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ja. Vi har varit här i 5 timmar. Men jag måste säga, den första var ju Valkyria. Och alltså det var nästan too much för mig. Och jag är sån, jag klarar av nästan allt förutom Atmosphere. Men den här var så jävla lik Atmosphere den i början, för den går ju så neråt. Precis som ni ser här, ska vi se. Ser ni? Det går där, den stannar ju. Den stannar ju precis där uppe. Och sen så bara släpper den så rätt ner. Och det var riktigt, det var obehagligt alltså, faktiskt, måste säga. Ja, ja, alltså, det är 22 grader, men i skuggan är det inte 22 grader, jag fryser så mycket. Jag har fått lila maglar för att jag fryser så mycket. Ja. Jag vill inte fokusera nu. Ja, man ser inte, men jag har fått lila maglar för att jag fryser. Så, ja. Jag tror att jag ska nu försöka spela in någonting i spelhuset också till er. Så vi ses där. Vi är färdiga för idag, så nu är vi faktiskt på väg till bilen. Mitt hår är kaos. Men alltså jag försökte vinna sånt där jävla kexchoklad som stort. Men alltså varenda gång jag bytte plats och sånt, så hoppade jag tillbaka till där jag var. Jag var en ifrån också. Och det stör jag mig som fan på. Men ja, man kan inte göra så jättemycket åt det nu. Så vi tar och kör hem och så tar vi donken på vägen. Så vi får göra som en mat. Vi har ju fått ens mat, men tillräckligt mycket mat. Men vi kommer stanna på vägen. Så dagen är inte slut än. Så ni kommer få följa med. Nu är vi många, många dagar senare. Mer rättare sagt, nästan en vecka senare. Det måste rulla ner här. Jag sitter och tittar på Kinsa tänkte jag säga. Men på Klara. Jag tänkte mest bara säga, alltså göra ett litet inte intro utan outro. I och med att åh gud alltså. Ja, jag är nyvaken. Jag har precis satt fokus. Men jag tänkte mest bara säga hej då, så att ni får ett avslut på den här vloggen. Tack så jättemycket för att ni har tittat. Glöm inte att gilla, kommentera, prenumerera. Precis som vanligt så syns vi snart igen. Ha det så bra så länge. Hej då.